Flo. Jag kommer, Bing. Kajsa. Hej, Bing. Hallå, Charlie. Hej, Molly. Hej, Bing. Hej, Bing. Hallå, Bing. Någon verkar bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja. Bing. Lekstugan. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing bygger en lekstuga idag. Oj, försiktig Bing. Det var så vingliga. Det där gjorde du bra. Oh, är det min lekstuga nu? Du menar vår lekstuga. Mm, snart, Bing. Vad ska vi göra med allt det här, Flopp? Ja, en del kan vi ju skänka bort. Ja. Okay. En del behöver vi kasta. Och en del av det här kan gå till återvinning. Jaså, okay. Återvinning. Men vad betyder återvinning? Återvinning. Det är när man använder något igen och inte slänger bort det, Pando. Det stämmer, Sola. Men hur gör vi med lådan? Jo, den kan bli vårt bord. Ja. Bra, återvinning. Och den här kan vi ha på bordet. Och den här? Nej, Pando. Mm. Den ser inte riktigt ut som en lekstuga, eller hur? Nej. Titta! Den här kan vi lägga in! Och kuddar! Och här är leksaker! Nu är det en lekstuga! Oh, ja! Nu blev det riktigt fint. Det är lite mörkt. Pando har lampor! Åh, ja! De kan vara här. Vilken bra idé. Och här. Det och blir utmärkt. Bort. Jättebra! Nu får du tända dem, Flopp. Då så. Bing, Sola och Pando. Är ni med? Ja! Är du med då? Japp! Åh, fint ljus. Nu behövs en sak till. Vad då för någonting? Skuttesäng. Jaha. Den måste stå där det är lugnt och fint. Kan den stå där uppe? Ställ dig på lådan. Bordet. Ja. Vad är det, Bing? Det är ett fågelbo här. Åh, fantastiskt. Får jag titta? Jag vill också titta. Ägg, det är ägg. Fågelägg, Flopp. Mm. Jag kan väl titta. Så. Vänta lite, Pando. Okay. Pando, vi får ta det lugnt och försiktigt. Och inte röra äggen eller boet. Det är väldigt viktigt. Jag tittar nu, snälla. Okej. Okay. Åh, de är så fina. Men var är fågeln då? Var är det, fågeln? Kom, fågeln. Vi kanske skrämde iväg henne. Fågeln. Pando, vi skrämde nog bort fågeln. Vi letar där ute. Ja, fågeln. Fågeln. Pando, vi måste vara jättetysta. Förlåt. Det är en god idé, Sola. Kom nu. Nu är vi jättetysta. Åh, titta. Det är en så liten fågel. Hon flög in i lekstugan. Hon är inte där. Nej, Bing. Hon flög iväg igen. Mm. Du skrämde henne. Jag tror att det är fågelns stuga också. Men om vi går in, vill inte fågel komma in. Då kommer inte äggen kläckas och bli ungar. Oj, oj. Inga fågelungar. Åh, Flopp. Kan vi gå in där imorgon? Ja, det tar nog lite längre tid än så för hennes ägg att kläckas. Okej. Okay. Hur länge? Kanske några veckor. Veckor? Åh, nej. Ja, jag vet.
Det kommer fortfarande vara er lekstuga när fågeln är borta. Jag vill att det ska vara vår lekstuga nu. Ja, det kan det vara. Säkert. Ja, men fågeln kommer inte att gilla det. Vad kommer hon att göra? Jag tror att hon flyger iväg. Och jag tror inte att äggen kommer att kläckas. Åh, nej. Titta, där är hon igen. Hej, lilla fågel. Hej, fågel. Tänk om hon väntar och ser vad ni tänker göra. Jag tycker vi låter den vara hennes stuga, Flopp. Åh, ja, det är verkligen snällt av dig. Och sen, när hennes ungar blivit stora, kan det bli vår lekstuga igen. Ja, precis. Ja. Hon flyger in. Ja, hennes stuga. Åh, nu säger hon tack till oss. Varsågod, fågeln. Men nu har vi ju ingen lekstuga. Vänta, Flopp. Tältet. Vi kan ha tältet. Ja! Vilken bra idé. Ja! Då ska vi se. Vi sätter upp tältet. Ja! Japp. Hej, vi gjorde om skjulet till lekstuga. Sen hittade jag ett fågelbo. Och det låg ägg i det. Men fågeln blev rädd för oss. Och Flopp sa att om hon flyger iväg kommer äggen inte att kläckas. Och då blir det inte några fågelungar. Då lät vi fågeln bo i vår lekstuga. Ibland när du gör en lekstuga behöver du vänta så att fågelungarna kan klara sig. Att göra en lekstuga, det är någonting för Bing. Och vi gjorde en annan lekstuga i tältet.